I vår workshop så kom det fram att till exempel nya kommunlagen ålägger alla kommunerna att ha en kommunstrategi. Vår workshop kom fram att vi vill ju ha konkret i den strategi vad varje kommun kommer att göra konkret för att främja inkludering. Märk väl också att vi tänkte på inkludering och inte integrering. Det betyder också att hela samhället ska integreras och inte bara invandrare. När det gäller hittills har vi också konstaterat till exempel att integration som begrepp idag i Finland beaktar mer att det är jag som invandrare som ska anpassa mig till det samhälle. Och det är helt klart att det ska göra det, men det är en dubbelsidig process. Det här är ingenting nytt, men mer konkret är det här att i kommunalstrategier så ska det finnas det här som prioritet också. Inte bara hur ska vi bygga eller hur mycket pengar ska vi lägga till vård och omsorg. Till exempel, för det är lika viktigt. Sedan attityd var en av de saker som vi vill. Så en bra grej var det till exempel att varje riksdagsledamot och beslutsfattare borde få en mentor, en invandrare som mentor som ska då vägleda den i den nya, mer inkluderande samhälle som vi har och som vi kommer att bygga.